ropar fram Kenny och Josef. Varsågoda. Ja, kommer. Ja. Vad är det här för någonting? Ja, det där är då en inflammerad... Inflammerad? Nej, inflammerad. Nu har du satt igång. Ja, det här är svårt. En flamberad. Flamberad. Det är där vi... Ja. Det. Ni får fan inte hålla på och garva där bakom. Vi har eldat på den med en tänder också. Den ska vara varm. Och sen köttet är från en gris då. För att... Fan, förlåt mig. Hör och häpna det... så är det inte slut där. Utan vi har dubbelt också en efterrätt. Choklad, vit, sånt här. Du måste ge den en chans att smaka mer. Ta en räka och sug.